Ooh, it's happening, it's happening. Ja, men slushmaskinen är där. Ja, men nästan också. It's coming back to life. There, there. You're gonna do great. I believe in you. And now we wait. Jag har en sak som jag skulle vilja göra idag, men jag vet inte riktigt hur jag ska, eller jag vet hur man ska göra det, men jag vet inte vad. Jag ska förklara. Okej, så det här är min kameraryggsäck. Här i har jag kameragrejer. Men som ni ser så är det liksom plats kvar här. Och jag vill kunna använda den platsen utan att det här bara typ säckar ihop totalt. För det brukar den här göra. Så vad jag tänkte var att man bygger ett case som går runt och där. Och så in där. Och sen så blir det en till låda där. Så man måste göra en form och sen så typ gjuta i den formen. Men sen hur man, vad man ska gjuta i den formen och vart man kan hitta det, har jag ingen aning om. Så vem är det som har beställt den här skiten då? Inte jag i alla fall. Förresten, kolla här. Det där är spännande. 0 km till tomtank. Ja, men det här har vi gjort förut, så det vet vi, det är lugnt. Man kan minst göra 2 km. Och det är allt jag behöver köra. And now we wait. Det var andra gången jag sa det där. Men jag väntar ändå. Så att... I vanliga fall brukar jag ställa mig ganska långt ifrån ingången för att jag vill gå länge, men kändes inte som att det var en sån dag idag. Ja, nu undrar jag nog, vad ska han göra nu? Vad brukar han göra på Bisha City? Mr. Fredrik. Tja! Tjena, ta den där först. Ja, men det där sög jag i alla fall. Jag har ett klickljud i mina Bose-lurar som jag använder när jag redigerar och flyger och som jag använder typ jämt. Och då tänkte jag att jag kanske skulle få ett par nya eftersom det var fel på dem. De skulle skickas in till något annat land. Han visste inte vart. Ja. Jag använder Beats skit igen då. Det här sög ju. Måndag, vilket betyder att jag inte typ tränar eller någonting. Men hade det kunnat vara fint väder så hade man kunnat hitta på något ute. Men nej. Det ska vara skitväder. Jaha. Så vad gör vi då? Okej, alltså jag har ingen superbra idé. Men vi kör ett litet, jag visar hur man kan träna hemmapass. Sen så gillar ni inte det så kan jag komma tillbaka igen imorgon, för då gör jag någonting annat. Någonting förhoppningsvis lite mer intressant. Det är den första. Då gör man så här. Då behöver man en vägg. Då behöver man, ja, en vägg. Och så kommer man upp där. Och sen så kan man stå här om man vill. Men vill man så kan man också gå ner. Och känner man det för upp där. Då kan man gå upp. Och så kan man göra så. Ner. Och så upp. Och så fortsätter man så. Sen kan man köra här. Nej, det är inte. Så var det inte. Så här, så. Ja, nu måste jag vila. Sen kan man göra såna här armhävningar. Man tar händerna axelbrett och sen så lite bakåt och sen så kommer man ner så. Och sen man armarna på sidorna istället för utåt. Så eller så. Japp. Sen kan man även göra en sån.
såna här. Då liksom sätter man händerna som en triangel. Fast de kallar det diamant, men ja. Och så gör man så. Och så går man upp, och så går man ner, och så går man upp, och så går man ner, och så går man upp, och så går man ner, och så går man upp. Ja. Och sen känner man sig riktigt tuff, och så har man en sån här. Då kan man göra så här. Och så går man upp. Och så går man ner. Och så går man upp. Är man riktigt stark, då står man inte på knä utan då står man på fötterna, men då blir det nog så här för mig. Är ni med? Det kan gå fort där. Okej. Ja. Något sånt. Har vi något mer? Sit-ups. Fast på ett annat sätt. Inte de här fula sakerna. Ryggen ska upp ifrån backen. Inte bara huvudet ska gå där. Det är ingen rockkonsert. Om ni lägger det så. Och så har ni benen så. Och så går ni bara upp så att skulderna lyfter. Och så går ni ner och så vänder ni så fort huvudet tar i. Den är bra. Jag hade inte börjat filma här. Ja, men då går vi upp och gör om det.